Hej och välkomna till, till nästa punkt som är belysning. Vilket är jättetrevligt tycker jag att så många kunde komma. Vi har eh, bjudit in Truls härifrån från Lund som har väldigt mycket intressant att berätta. Eh, jag heter Björn Svensson i alla fall. Jobbar på Specialelektronik sedan åtta år tillbaka med belysning. Och eh, vi ser ju att det växer ju från år till år och många av våra kunder jobbar ju enbart med AV från början men jobbar väldigt mycket nu också med belysning. Och nu tänkte jag överlåta till Truls här och berätta lite grann vad som händer med när vi flyttar in dagsljuset i vår arbetsmiljö eller skola eller vad det nu må vara. Varsågod! Tack så mycket! Jag kollar igen så att jag hörs. Jättebra, härligt! Hej allihopa! Jag heter som sagt Truls. Jag är CTO på Brainlit, vi finns i Lund. Jag ska inte berätta så mycket om Brainlit idag utan jag ska berätta om ljus och hälsa och kopplingen mellan ljus och hälsa. Det var ju nämligen så att förra året så fick man Nobelpriset i medicin för just inverkan av ljus på människors hälsa. Eller inte specifikt det, men i princip det. Jag återkommer till det lite senare, och så börjar jag prata lite grann om ljus. Ljus är ju någonting som är, å ena sidan, väldigt intuitivt för oss människor. Alla har någon typ av relation till ljus, oavsett om det är så att man älskar att ligga på en strand på Mallorca, eller om man gillar en höstdag i en bokskog, eller om man tillhör den kategorin som drar ner patienterna som fort uh, titta in en liten solstråle genom fönstret. Mm. Eh, det är inte jag, men <laughs> det finns ju, finns ju alla typer. så att säga. Eh, men alla har någon typ av relation till ljus eh, och på det sättet så är det intuitivt. Eh, men om man gräver lite på ytan så är ljus ur ett fysikaliskt perspektiv ganska komplicerat. och det ska vi inte gå in jättemycket på, men lite grann ska vi skrapa lite på ytan av vad, vad ljus är för någonting. <hör> ehm, bland annat ska vi prata lite om ljusspektrum. Vad är ett ljusspektrum? för att Det är något vi behöver förstå för att eh, kunna eh, prata om, återkomma till det senare i presentationen. Ehm, som den här bilden illustrerar <hör> så eh, så kan, så kan ju vitt ljus bestå av ett, eh, en kombination av kom, olika färgkomponenter och det tolkas av vårt öga som vitt ljus. Eh, ett ljusspektrum det är, ett, är ett sätt att beskriva vilka olika färgkomponenter som ingår i ett visst ljus. Eh, samtidigt så är det så att det finns väldigt många olika kombinationer av de här färgkomponenterna som kan ge vitt ljus som vi uppfattar som likadant. Den här bilden visar ljusspektrat för vanligt dagsljus. Och Då ser man då att här finns alla olika färger representerade. Vi ser att det finns extra mycket av blåturkost ljus, lite mindre av, av rött ljus. <hör> det här ljuset uppfattar vi alltså som vitt, ganska neutralt vitt. Och <hör> Om vi hade ökat mängden rött ljus i det här lite grann, då hade vi fått känslan av att det här är en varm vit ljuskälla. Ungefär som en glödlampa eller åt det hållet. Hade vi istället ökat mängden blått ljus så hade ljuskällan uppfattats som kallvit. Det är lite grann så här som eh, dagsljus förändras eh, över dygnets timmar, om vi ska förenkla det lite grann. Så eh, Tidigt på morgonen, sent på kvällen, så är dagsljuset mer varmvitt och bit på dagen är det som kalvittast. Då är det frågan varför är det här viktigt. Vi vet ju att evolutionen det innebär att vi som människor har förändrats på ett sätt så att vi ska fungera så bra som möjligt i vår omgivning ihop med vår miljö. Till exempel så har våra ögon utvecklat en väldigt stor känslighet för gröna nyanser. Och Det gör att vi kan se skillnad på väldigt små, väldigt små nyansskillnader på grönt. Vi kan detektera de skillnaderna i buskar och träd och så där till exempel. Och Det hjälper oss att veta vad vi kan äta och vad vi ska undvika att äta. På samma sätt så så är det så med våra sinnen generellt att de har anpassats för att på bästa sätt, för att vi på bästa sätt ska fungera i samverkan med vår miljö eller vår omgivning. <hör> <hör> um, naturligt dagsljus, det är viktigt därför att det är helt enkelt den ljusmiljö som evolutionen har anpassat oss efter. Det känns som att eh, människor har alltid vetat att naturligt dagsljus är bra. Att vi mår bra i det, trivs i det, blir hälsosamma i det. Eh, eller, ja, blir hälsosamma. Men eh, det är inte förrän alldeles nyligen som man faktiskt har förstått varför. Man har alltid kunnat säga att ja, men jag blir gladare när det, är, när det är soligt ute eller jag blir lite nedstämd när det är grått. Eh, det stämmer ju säkert, men det finns faktiskt rent direkta samband mellan det ljuset som vi exponeras för och hur vår kropp fungerar. Det här lärde vi oss i skolan en gång i tiden. Här har vi vårt öga. Längst bak i ögat har vi näthinnan. Näthinnan innehåller stavar och tappar. Stavarna och tapparna är fotokänsliga celler som vi använder för bildtolkning, att helt enkelt forma en bild av vår omgivning i hjärnan, lite som en kamera. Vad man, vad man rätt så nyligen förstod eller upptäckte det var att förutom stavar och tappar så finns det en tredje fotokänslig cell i vårt eh, näthinna. Den kallas för den retinala ganglia-cellen. och om man inte vill vricka tungan på det sättet så kan man kalla det för den tredje receptorn i ögat. Ehm, den upptäcktes alltså väldigt nyligen och vad den gör är att den har ingen, den har ingen funktion för vår bildtolkning vi, det, vi behöver inte den för att se att det är träd där ute och att det är ett fönster och det här är en stol. Utan det löser stavarna och tapparna. Det den tredje receptorn däremot gör, det är att den påverkar produktionen av vissa hormon. Och om jag ska vara lite mer specifik så kan jag säga att när den tredje receptorn exponeras för blått ljus, då berättar den för vår eh, inre biologiska klocka, att den ska sluta producera melatonin. Och Om den slutar producera melatonin, då blir vi pigga och alerta. Vi vaknar om vi sover, till exempel. Det är därför man gärna drar ner eh, patienterna på sommaren. Om solen går upp klockan fem på morgonen så tenderar man att vakna. Och det beror på det här, helt Mm. Den inre biologiska klockan är väldigt viktig här därför att den använder information som den får från den retinala cellen om ljusexponeringen för att eh, synkronisera sig själv med sin omgivning. Och eh, Jag är säker på att ni allihop här vet vilka problem som kan eh, hända om man inte synkroniserar saker. Eller? Två. I det här fallet i kroppen så är det så att den inre biologiska klockan den styr i sin tur, tur en massa processer i kroppen. Den styr eller den, den påverkar vårt immunförsvar, vår, eh, den påverkar vår eh, kroppstemperatur, vår eh, ämnesomsättning, vårt blodtryck. Eh, och När det, den typen av de processer är ur synk, man kallar det för på engelska för circadian misalignment. När det händer då eh, ökar risken för ett stort antal sjukdomstillstånd. Eh, förståelsen för ljusets inverkan på människan den, eh, den är så pass viktig Den hamnar ur synk om du får för lite information om dyngsrytmen runt omkring dig eller din omgivningsrytm, eller om du får felaktig information. Till exempel, om du utsätts för ljus med väldigt mycket blått innehåll på natten, då stiger din, eller stängs din melatoninproduktion av och då rubbas synkroniseringen mellan din inre klocka och omgivningen. Man kan säga att det är två väldigt viktiga parametrar som synkroniserar den. Det ena är ljus, det andra är interaktion med andra människor, alltså social interaktion. Så sitta uppe och snacka mitt i natten det påverkar också. Det som är väldigt användbart med ljuset är att man med att ge rätt ljus vid rätt tidpunkt kan synkronisera vår inre biologiska klocka med omgivningen. Förståelsen för sambandet mellan ljus och, och människors hälsa det gav Nobelpriset i medicin förra året. Vi har evolutionen här borta. vi har Nobels med medicinpris här borta. Det måste ha hänt någonting här emellan. Mm. Och då har det. Ehm, på ljussidan har det hänt en hel del. Ehm, det har hänt en hel del med människans, hur vi interagerar med ljus på olika sätt. Eller rättare sagt, hänt och hänt. Först så lärde vi oss kontrollera elden, och sen så hände inte så mycket på några tusentals år. Sen så ganska nyligen, ur ett evolutionärt perspektiv så uppfann vi elektriskt ljus och glödlampan. Ehm, och Det förändrade allting, därför då flyttar vi inomhus. Och när vi flyttar inomhus då förlorar vi den exponeringen för naturligt ljus som vi som evolutionen hade förväntat sig. Och, nu är det faktiskt så att vi spenderar mer än 90 procent av vår tid inomhus utanför naturligt ljus. Och varför är det viktigt? Det går väl lika bra med glödlampa som solljus, kan man tänka sig. Både i vita och... Ja, vi ser vad vi ska göra. Men här ser vi... Nu kommer vi tillbaka till spektrum. Här ser vi till höger dagsljusspektrum. Och här ser vi inkadessent, det alltså glödlampa. Här ser vi eh, hur en glödlampa spektrum ser ut. Vi ser att det finns väldigt lite blått ljus och väldigt mycket rött ljus. Och Det är precis det här ljuset som vi har precis konstaterat att det är helt avgörande för att vi synkroniserar oss själva med vår omgivning. Så när vi flyttar inomhus, inte, inte nog med att vi tar bort nästan all, all intensitet för att det är mycket, mycket lägre ljusnivå inomhus än vad det är utomhus. Det är också så att det ljus vi får, det saknar i princip all, all det blå ljus som vi vet är jätteviktigt för oss. Man kan vara drastisk och säga att vi befinner oss i biologiskt mörker när vi är inomhus. På det här sättet utsätter vi oss för ett stort antal hälsorisker. Vad hände sen då? Ljusen sen uppfann vi lystjorden. Det var också ganska nyligen. Och vad är det som gör lystjorden så bra? Vad skiljer den sig från de andra typerna av ljuskällor som vi har? Här ser vi ett antal olika varianter. Vi har glödlampan här, vi har lysröret, vi har halogen här nere. Den stora poängen med lysdioder, det är att där kan du designa spektrat för att matcha ditt behov. Vill du att det ska se ut så, ja men då gör du det så. Vill du att det ska se ut så, så gör du det så. Vill du att det ska vara något mellanting, ja då kan du åstadkomma det. Du kan alltså designa och snickra ihop spektrumet för att passa ditt behov. Och Det ger oss ett verktyg tillsammans med kunskapen om vilket ljus som faktiskt är hälsosamt för oss. Så ger Det här oss två verktyg för att skapa hälsosamt ljus. Det krävdes stor nobelpris för att lösa det men... Det har ju någon redan gjort, så det kan vi bara tacka dem för. Vi ska gräva lite djupare i vad det kan få för hälsoeffekter med respektive fälljus och titta på ett par exempel. Det här är en studie som undersöker hur depression påverkas med olika typer av behandlingsmetoder. Um, lite kontraintuitivt så, så är den här skalan um, tvärtom. Så att Om man befinner sig här nere så är man inte deprimerad, om man befinner sig där uppe så är man maximalt deprimerad. Um, jag har inte uppfunnit den här skalan, så skyll <skillandet> inte på mig. Ehm, här har vi veckor, det här är sex veckor här ute. <laughs> som ni ser så finns här ett antal olika serier. Och den första serien här, den som är ljusgrön, det är lite svårt att se, men den är ljusgrön. Den visar vad som händer eh, om man bara får sockerpiller, alltså placebobehandling. Det ger en viss effekt och det är ju välkänt att om man ja, får behandling så påverkar det ganska mycket, även om det inte är någon aktiv substans i medicinen. Med antidepressiv medicin då, når man en, uppnår man en bättre effekt. Vi ser här att efter sex veckor så har man en signifikant tydlig förbättring i förhållande till placeboeffekten. jättebra. Den ljusröda serien den visar vad som händer med en viss typ av ljusbehandling. Alltså en avsevärt mycket större förbättring än antidepressiv, antidepressiv medicin. Och Den sista serien den visar kombinationen av den här ljusbehandlingen och antidepressiv medicin. Så man kan alltså med att kombinera de här två, två behandlingsmetoderna uppnå fast, snabbare resultat och större, mer resultat. Alltså. Um, här har vi ett exempel som handlar om eh, patienter med olika typer av demenssjukdomar. Patienter med demenssjukdomar har ju ofta ett beteende att, att aktiviteten inte riktigt följer dygnsrytmen så som vi vill att den ska göra. Det är ofta så att de sover oregelbundet och är vakna lite för mycket på nätter och så. Eh, <hör> Det vi ser här i den Översta serien med data, det är hur aktiviteten varierar över dygnet, över då fem olika dygn, eller fem dygn efter varandra. Eh, ju högre stapel ju mer aktivitet är det. Så vi ser oss att det är, är ingen tydlig dygnsvariation här. Det är rätt så, rätt så stökigt i när aktivitet sker och när den inte sker. Det man gjort här sen, det är att man har behandlat de här patienterna med en viss typ av ljusbehandling. Och Då uppnår man det här resultatet och då får vi alltså en mycket mer tydlig aktivitet koncentrerad på dagen och på natten så har vi en lägre aktivitet och patienterna sover avsevärt bättre. Vad gör man sen? Ja, sen plockar man bort den här ljusbehandlingen. Och vad händer då? Ja, då, då försvinner periodiciteten igen. Det finns väldigt många sådana här exempel på hur viktigt olika typer av ljus är för, för väldigt många aspekter av vår hälsa. Det är samtidigt ett väldigt ungt forskningsområde. Som jag sa, man fick Nobelpris för själva grundmekanismen förra året och det finns väldigt mycket mer kvar att lära sig om precis hur varje, hur, hur varje kedja av mekanismer hänger ihop. Men man vet en hel del även om man inte vet allt. <laughs> Så vad är då hälsosamt ljus? Ja, för, att, för att veta vad hälsosamt ljus är, då måste man ju ha en djup förståelse av hur den här delen av sy syncentrat faktiskt fungerar, eller synsinnet faktiskt fungerar. Därför att den fungerar inte precis som vårt, vårt vanliga synsinne. Till exempel, så vi har redan varit inne på det här med olika färger. Vårt vanliga synsinne det är känsligt för hela det, vis, det synliga området medan den här delen av synsinnet den är bara känslig för en liten smal del av färgspektrat, det vill säga turkosblå. Vi vet också att medan stavar och tappar är utspridda i vår jämnt över hela vår näthinna så finns de här retinala eller tredje receptorerna de finns primärt i nedre delen av vår näthinna. och Det betyder att de träffas av ljus när eh, ljuset kommer ovanifrån. Och då träffar de nedre delen av Och vi har en blå himmel. Det verkar logiskt. När ljuset däremot kommer underifrån ja, då träffar det inte de här cellerna. Sådana här saker är avgörande för att vi ska kunna designa en ljusmiljö som faktiskt ger eh, den, den inverkan på hälsa som vi vill. En annan viktig aspekt är eh, hur, ljusintensitet och eh, exponeringsdos. Eh, vi vet ju att... Ja, vi kan ta nästa. Det är ofta någonting man brukar säga att under en viss ljusnivå så är man färgblind. Men under en viss, en annan ljusnivå, 1000 lux, så, så är vi bioblinda. Det vill säga, för att, för att det ska bli stora effekter på vår fysiologi med ljus, då måste vi alltså upp, upp mot 1000 lux för att ge riktiga effekter. Och Som jämförelse så Ja, Ett arbetsplats ligger väl kanske någonstans mellan 300 och 500 lux. En 1000 lux på en arbetsplats upplevs som ganska ljust. Skulle jag säga. Som jämförelse så kan en solig dag utomhus vara 50 000 eller 100 000 lux. Så det finns en väldigt stor skala att röra sig med. Men det är alltså viktigt att vi har fått tillräckligt med ljus. En annan viktig aspekt är att man kan inte bara titta på det här med att den tredje receptorn behöver blått ljus vid en viss tidpunkt. Därför att då kan man ju sätta blå lysdioder i taket och lysa på en hela tiden, men det är ingen som trivs särskilt bra med det. Så när man gör en, en ljusmiljö för, för hälsa, då måste man samtidigt ta, ta in ljusestetiken och ljusergonomin. De här är fortfarande lika viktiga, det är bara det att vi tillför en parameter till. Så om vi inte beaktar de här då skapar vi hälsa med ena handen men, men vi skapar ohälsa med, med andra. En tredje viktig sak här är timing det som det, som, det det handlar om med ljus det är att re, ge rätt ljus vid rätt tillfälle. Det finns inte ett ljus som är bra för alla vid alla tidpunkter utan det, är, det, det handlar om timing. Um, så det finns inget enkelt svar på vad hälsosamt ljus är. Um, dagsljus ser ut på, på ett sätt ena stunden och det ser ut på ett fundamentalt annorlunda sätt vid en annan tidpunkt. Det vi är övertygade om på Brainlit det är att en naturligt dagsljus är det som är bäst för vår hälsa. Och Det är också vår ambition att, ta naturligt, eller att återskapa dagsljus inomhus. Det var det jag tänkte berätta. Har vi några frågor? Ja. Ja, det är ett system eh, som innefattar armaturer, som innefattar styrsystem och som innefattar eh, en programmering för att styra armaturerna på rätt sätt. Eh, det innefattar även sensorer för att mäta eh, hur den resulterande ljusmiljön faktiskt blir Ja, det gör den. Den varierar över dagen. Och Den varierar också med aktivitet och till viss del också... Ja, om man vill så påverkas den även av utomhusbelysning, alltså då, utomhusbelysning. utomhusljuset. Och det är för att matcha just vad, vilken typ av ljus behöver, behöver man, vid, eller behöver kroppen vid en viss tidpunkt. Jag tänker på det, kvaliteten på ljuset, det här med att man tänker att LED blinkar lite mycket, man ser det inte med ögat men det gör det ändå. Utvecklingen där och hur resonerar ni där? Eh, kvaliteten på ljuset, om man Jätteviktig fråga. Jag kan steppa tillbaka lite här. Man kommer i princip... Det, här, det jag var inne på här. Flimmer är ju ett problem som har återuppstått med med um, En annan sak som är väldigt viktig är färgåtergivning. Därför att den, den påverkar ju estetiken i ljusmiljön. Um, för oss så är ljuskvaliteten, vi, vi ser det som en hygienfaktor. Vi kan inte, ja det är lite som jag var inne på här, vi kan inte liksom skapa hälsosamt ljus på ett sätt, sen så ha parametrar i våra ljussystem som är ohälsosamma. Till exempel flimmer får det absolut inte vara. Ehm, och det är, Flimmer är ganska uppenbart, men även, även färgutgivning är jätteviktigt. Därför att Annars uppfattar vi inte en miljö som trivsam, och då mår vi inte heller bra i den. Sen så är det också saker som... Ehm, ehm, vad heter det? Ehm, bländning. Det är också jätteviktigt. Därför att, och Det blir ju en svårare fråga ju mer ljus man vill leverera. Ju svårare är det att göra det på ett sätt som samtidigt är komfortabelt för användaren. Så alla såna här aspekter måste man ha med. Annars så kan man leverera en, en tunable white-armatur och känna sig nöjd med det. Men då når man inte resultatet. Men det är bra mycket bättre än en vanlig Ja. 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 Man löser det, ur mitt perspektiv, så löser man det med hybridteknologi. Alltså man använder varken ren pulsbreddsmodulation, pulsdjups... Vad heter det <laughs> på svenska? Precis. Man skulle kunna göra det med, med konstant ström men problemet med det är att då tappar du kontrollerbarhet i, på, på låga dimringsnivåer. Um, och du får också dyra system om de ska vara bra på det. Så som vi ser det så är det hybridlösningar som är det som är bäst. Jo, det kan man säga. Alltså Det kluriga med, med, med flimmer är att det finns inte etab helt etablerade standarder för vad det är du ska mäta och vad, som faktiskt, vad det faktiskt har för inverkan på, på hälsan. Man brukar prata om att om man rör sig upp över 3000 Hz eller så så är man i en säker zon. Men ja, vår lösning på det är hybridvarianter. Men då är det viktigt att man också analyserar det här. Vad är det, hur är det faktiskt? Alltså att verkligen titta på den alltså, temporala variationen av ljuset, att mäta den och att sen analysera frekvenserna och vilka, frekvenser, vilka modulationsdjup som de faktiskt befinner sig i. Och inte då bara en dominerande frekvens, utan titta på, på samtliga frekvenser. Och Det är något som vi kontinuerligt gör med de armaturer som designas för oss. Mm? Jobbar man med direktljus och bara tänker även på indirekt indirektljus och artikalljus? Hur samordnar man då det med, med yttermaterial och reflektioner på dem mm. i designskedet? Är det något som man inte också tar hänsyn till? Det gör man. Ehm, det är väldigt viktigt aspekt av det. och Då kommer man tillbaka lite till ja, då har vi ergonomibiten i det hela. Ehm, det är ju också samtidigt så, att alltså, som jag sa, här att vi, vi tillför ju en parameter till. Vi vill samtidigt... Uh, inte ta bort någon vikt av de två andra parametrarna. Uh, men en parameter som vi tillför det är att vi vill exponera ögat för, för en viss typ av ljus ovanifrån. Uh, och då måste vi anpassa de andra för att på något sätt uh, ja, för att balansera det. <hör> uh, Så so vi jobbar med en kombination av olika typer av armaturer som då Både, båda har olika spektrala variationer, men som då också varierar på andra sätt. Det vill säga Antingen om det är stora ytor som sprider ljus överallt eller om det är små punktkällor som är väldigt smalstrålande och som kanske har en helt annan eh, spektral variation än vad de stora ljusfälten har. Eh, så vi jobbar med en kombination av, av olika typer av armaturer för att... Ja och att man vill ha in ljuset i ögat. Ja. Det, måste, det måste vara ett litet det att andra. Att man... Det stämmer, ja. eh, och det är en tuff utmaning. Eh, men en sak som man ofta glömmer bort när man pratar om UGR och bländning är att bländningen är ju en relation till omgivningsljuset. Eh, det finns ett väldigt populärt exempel på, på hur man beskriver det. Eh, om du möter en bil med helljus på på natten så är det oerhört bländande. Möter du samma bil med samma helljus mitt på dagen, ja då påverkar det inte dig så mycket. Så det viktiga är att alltså genom, en, eh, genom rätt typ av armaturfördelning i hela lokalen öka eh, allmänljuset, eller öka omfältsljuset, kallar man det så att man samtidigt kan leverera direkt ljus till ögat utan att det blir bländande. Ja? Det beror ju på klockan och timing och sånt. Växter anpassar sig, sig av ljuset, dagsljuset, som sker under hela året. Det är olika typer av dagsljus beroende på vilken tid det är. Har vi några studier som visar att det påverkar oss människor också? Är det en faktor, att om är i en design där ljuset får återspeglar naturliga rytmen av solen? Man vet lite om det här, eh, kanske inte så mycket hos människor som hos djur. Man vet ju att <laughs> djur har ju ofta vissa parningsperioder, till exempel. Eh, och det är ju, har ju säkert eh, ljuset en jättestor eh, påverkan på. Eh, men jag skulle säga att man vet lite för lite när det gäller människor precis för att veta hur årstidsvariationen ska se ut. Eh, och det inte studie som har gjort, som har på hur eh, inte, inte som jag kan hänvisa till, eller inte som jag kommer ihåg i alla fall. Men det är, ja. det är absolut, det är ju så att man ser ju, man ser ju variationer i vissa sjukdomstillstånd, att de ser helt annorlunda ut på olika delar av jordklotet. Och vi vet också att vissa sjukdomstillstånd uppträder, till exempel hjärtsjukdomar, alltså hjärtinfarkter och sådär, de uppträder ofta kring årsskiftet när vi har så lite ljus som möjligt. Eh, innan har man pratat om att det har med D-vitamin att ja. Men D-vitaminen har en förskjuten tidskala i förhållande till ljuset så D-vitaminnivån dippar inte från någon gång i februari-mars. Så den sammanfaller alltså inte tidsmässigt med ja, förekomsten av hjärtinfarkt. Det gör däremot ljusexponeringen. Eh, man vet till exempel att det finns massa massa genuttryck som tyder på att kroppen eh, förbereder sig för inflammationer. Eh, de genuttrycken är mycket mer eh, förekommande på vintern än på sommaren och de är också mycket mer förekommande på långt upp på norra halvklotet jämfört med i Portugal och, och ner mot Afrika. Så man ser alltså att kroppen, kroppen är, förbereder sig på att bli angripen i december, om man bor här. Ni har levererat en del fina anläggningar mm. redan. Mm. Det är för tidigt för att säga att det finns några bra resultat. På de här anläggningarna. Så egentligen, varför har kunderna köpt sådana här lösningar? och det redan att se resultat? En av våra första installationer eh, gjorde vi i en skola i Malmö som heter Lindeborgsskolan. Eh, där gjorde vi samtidigt en studie där vi mätte elevernas eh, sömnkvalitet. Ehm, och då, för att komma undan det här med placeboeffekten så gjorde vi det i två omgångar. Så först så mätte vi innan vi installerade våra ljussystem. Sen så installerade vi ljussystemen, men hade dem på konstant, eh, konstant spektra, konstant eh, intensitet och mätte vad som hände då och sen så slog vi på våra dynamiska algoritmer och mätte vad som hände då. Och Vi såg alltså en eh, signifikant förbättring av eh, elevernas eh, sömnkvalitet på bara ett antal veckor. Och då, inte när vi bara installerade ljussystemet, utan när vi slog på våra dynamiska algoritmer. Eh, så det, det var en liten studie, men det var ändå en väldigt betydelsefull studie Jag har fått väldigt my mycket uppmärksamhet både i Sverige och internationellt eh, med tv-team som har varit där och så där. Eh, men vi har också, det är också eh, mätt saker som kundnöjdhet eh, till exempel i konferensanläggningar eller den typen av anläggningar där vi har där de ju ofta undersöker var, hur, hur deras kunder upplever konferensmiljön som helhet. Och Där har de då haft problem med, med låga betyg på sin miljö och efter att ha installerat våra system så har de fått toppbetyg på, på miljöupplevelsen. Och olika sådana saker hjälper ju såklart till att argumentera för, för nya projekt. Och Nu har vi, håller vi på att installera vår första kompletta kontorsbyggnad som är under byggnation i, i Lund. Jag vågar inte säga något namn, för jag vet inte hur, <går> hur officiellt det är. Men det, det blir alltså en hel byggnad på 13 000 kvadratmeter med vårt ljus överallt. Yes. Ser du det här som någonting för hemmamarknaden inte, Att vindor och sånt kommer ha det här som en del av... en. Hälsosamt boende och levande, eller är det mest offentliga byggnader? Sånt som... ja, jag ser det som en eh, sak som kommer finnas hemma också. Mm. Um, nu spenderar vi väldigt mycket tid på jobbet. Eh, väldigt, mycket, väldigt stor del av vår vakna tid på jobbet. Och på kvällen ja, då är det lite mer så att då ska man inte ha så mycket blått ljus för att då ska man övergå. Men det är ju däremot så att på morgonen så är det extremt viktigt att få rätt ljus. Så äh, jag hade ju gärna haft den typen av ljus i mitt sovrum och vakna upp till den typen av ljus. Man vet ju hur klurigt det är att komma upp på sängen i december. Äh, så äh, ja, absolut på hemmamarknaden, men det handlar om att tekniken måste... Äh, vi väljer ju armaturer av, av andra orsaker hemma. Vi väljer det kanske primärt på hur de ser ut och, ja... Ähm, yeah. Så det, det, det är lite olika saker som måste hända för att vi ska komma dit. Men äh, tre år, kanske? något sånt. Mm. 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 Jag ska visa det. Jag råkar ha en slide där. Mm. <laughs> Om jag hittar dit. Här ser vi... En repetition för alla andra. men Här ser vi hur um, placeboeffektens inverkan på depression. Neråt är bättre, neråt är mindre deprimerad. Eh, antidepressiva medel ger den här effekten efter sex veckor medan viss typ av ljusbehandling ger den här effekten. Och ljus plus antidepressiva ger den här effekten. Ja. Har du, du några råd eh, slutligen till om man om vill börja prata med sina kunder om eh, den här typen av... Mm. Det är en utmaning för det är ett, ett komplicerat budskap att förmedla. Vill man göra det här ihop med oss så, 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 så är vi såklart jättegärna behjälpliga i att hjälpa att kommunicera det här till kunden och även att kommunicera det internt i organisationen, till för ofta är det inte bara en beslutstagare, utan det är flera. Och då hjälper vi gärna till att kommunicera det här internt. Så det är nog det bästa svaret jag kan komma med för det. Ja? Finns det några antydningar? Att de här aspekterna skulle kunna vilja arbeta sig in i mer standard och så, offentliga. Alltså att myndigheter skulle vilja att detta blev mer vanligt och ytterligare så att folkhälsan skulle bli bättre. Det vi skulle varit en helt annan sak. om det fanns ju. att ja. är det några på Finns antydningar. Sådana här organisationer är ju ofta rätt så långsamma till förändring. Men det finns ju till exempel en wellness byggstandard där man börjar titta på hälsoaspekterna av ljus också. Eller wellness, den heter well va? Tror jag. Så det börjar sakta men säkert att ta plats även i byggstandarder och det tror jag, precis som du säger, kommer att hjälpa väldigt mycket. Därför att det är svårt att kravställa på någonting som inte ja. Precis. Mm. Tack så mycket. Ja, tack, tack. Tack.